Jag heter Billy Hellmark och jag är född i Sverige, bott i Sverige ända tills jag var ungefär 20. Sen har jag spenderat väldigt mycket av de åren i andra länder. Jobbat framförallt med mission. Tror jag att det började för 45-46 år sedan. Så det är den historien. Den här. Wow! Det ser ut att vara jag tillsammans med min fina familj. Bilderna är nästan lika men inte riktigt. Vi hade redan varit ute i mission i några år, men vi skulle börja vår bana med EFK. Så jag tror att jag kan placera in det där ungefär 2002. Och det är 4 av våra barn med på den här bilden då. Oj! Ja, vi har räknat ibland och jag kommer inte ihåg hur många vi har kommit upp i. Men det är typ kanske 40 olika bostäder sådär i ett antal olika länder. Vi började nog faktiskt när vi gifte oss, så bodde vi i Skottland och bodde i ett sånt här mobile home, typ som en stor husvagn. Det var nog vårt första gemensamma hem. Sen har vi bott på väldigt många konstiga ställen. Men alltid gillat hur jag bott, och vi har många gånger hittat ganska så här charmiga, mysiga bostäder i olika länder. Så i Grekland så har vi bott i en lägenhet som vi har hört att det är typ en gammal bar/bordell. Så vi har haft förmånen att bo på många spännande ställen. Det är inte riktigt sådana vi har haft kanske, framförallt. Ett par olika minibussar. Så vi gjorde väldigt många resor genom Europa med alla våra 5 barn. Det hände att vi blev rånade mitt i natten och allt möjligt kul. Vi hade fått en jättefin sån här folkvagnsbuss, nästan ny och jättefin, av en tysk affärsman. Och det var inte dåligt. Och den åkte vi till Turkiet med och hade där. Och det var under Ramadan, så var det ju så här, när fastan bröts, då fick alla väldigt bråttom och skulle äta. Det låg en restaurang och flera hade bara stannat bilarna och sprungit in för att äta. Men en hade väl glömt att lägga i handbromsen, så den i backen där började rulla och kom rullande rakt emot oss. Och det fanns liksom ingenstans att ta vägen, så jag bara tänkte, vad gör vi nu? Och jag kom på att om jag kör fram och stannar och sen försöker backa och hålla lite långsammare takt än den bilen som kom emot oss, så kan vi liksom mjukt stoppa upp den. Och det lyckades ganska bra, men det är ju en sån där grej som kanske inte händer så ofta, men det händer. Får man försöka vara kreativ och lösa det. Ja, det här är ju en väldigt vacker logga, och det är ju det stället där jag har jobbat nu i några år. Det betyder ju egentligen ny gemenskap eller ett nytt samhälle, och det är ett community center som vi har startat i en del av Aten, som är känt för att vara ett anarkistområde, och det är ett jättespännande område där kanske i ungefär 50 år så har polisen inte haft så mycket närvaro i det här området. Och där möter vi väldigt många människor. Vi har en grupp på 50-60 personer som kommer väldigt regelbundet och som det här har blivit ett hem för. Och de säger ofta att det här har liksom blivit deras familj. Och de betyder jättemycket för mig, och den här platsen har fått betyda mycket för de här människorna. Så det är väldigt spännande tycker jag att se liksom, vad kommer att hända med det här. Vi delar mest vår tro och vad Jesus betyder genom praktiska handlingar. Så det har varit jättespännande för mig att påbörja det här arbetet, vad jag kan ha varit 64 år eller någonting sådär, så känns det som att det här är en av de mest spännande och roliga grejerna jag har gjort, att få jobba bland anarkister och alla möjliga människor. Det har varit kul.
Den här väskan, färgen då, kan man ju tänka Hammarby, men man kan också tänka Panathinaikos, vilket stadion ligger ganska nära där vi bor faktiskt. Men det finns ju också en annan sida med den här, och den kommer ju från ett företag som heter Threads of Hope, där Eva-Lena jobbar och jag är faktiskt också med som delägare i företaget. Och det är ett socialt företag där kvinnor som har varit offer för trafficking får träning och ett jobb, och de syr fantastiska produkter. För Eva-Lena har det betytt jättemycket, och hon säger ofta att det här är nog det roligaste hon har gjort i hela sitt liv. Så det säger mycket. Ja, just det. En sångbok. Vi vill ge dig ära. Text och musik, Eva-Lena Hellmark. Det känns lite bekant. Hon skrev den här sången på bara, jag tror hon brukar säga att det tog ungefär 20 minuter att skriva den här sången. Kladdade ner den på en teckning som barnen hade gjort på baksidan av den. Och liksom delade den med några, och sen på något väldigt konstigt sätt så fick den ju fötter och har spritts över hela världen. Det har hänt ett antal gånger att vi har kommit in i en katolsk kyrka i Serbien, och så börjar de sjunga den här sången, och de vet ju naturligtvis inte vilka vi är. Och det har hänt i en grottkyrka i Kairo med 10 000-tals människor som har en bönenatt, och det är ortodoxa och det är protestanter, och man ber tillsammans för sitt land, och så sjunger man den här sången. Och på något sätt så har även rent konkret den här sången hjälpt oss ekonomiskt också. För vi har ju jobbat med EFK i ganska många år, men vi hade också ett antal år när vi var ute utan någon riktigt garanterat underhåll. Och det var lite så det funkade på den tiden när vi började. Och då har den här sången också varit en otrolig välsignelse för oss. Så den betyder mycket för oss. Spännande det här. Jaha, det är den då. Oj! Ja, den vet jag inte riktigt vad jag ska tänka. Jo, jag kan ju tänka flera saker. Jag kan ju tänka dop, men man kan också tänka att man kan ramla i pooler. Och det har hänt mig flera gånger faktiskt. En gång så, jag satt i Set7s internationella styrelse. Och det var ju många biskopar och kyrkoledare från Mellanöstern och av alla olika kyrkofamiljer. Och många ganska högt uppsatta personer, och så var ju jag där. En gång så var vi på ett hotell som var alldeles nybyggt, och jag var tvungen att ge mig av lite tidigare för jag skulle på ett annat möte. Jag ger mig iväg ut från där vi hade varit, men de hade inte fått upp belysning ute. Så jag famlar mig fram, och så plötsligt så tar jag ett steg och så känner jag bara att oj, det fanns ingenting där. Och så ramlar jag framåt och slår i sidan och rätt ner i vattnet i en pool som var där. Och jag tänker, väskan med alla grejer, jag måste hitta den liksom. Och jag börjar leta och famla i mörkret och jag fattar ingenting vad som hände. Och jag hittar ju inte den här väskan, och då inser jag att det var 2 pooler bredvid varann, och väskan hade åkt i den andra. Så innan jag fick upp den, då var ju allting totalt vattenfyllt, och det var inte så lyckat. Men då går jag till slut in i receptionen i hotellet, och det bara forsar ju vatten överallt ifrån. Och precis då så kommer alla de här biskoparna och höjdarna ut, och men det var en lite jobbig situation, men det löste sig på bra sätt. Sen går det några dagar, så åker jag hem och börjar försöka reda ut det här med telefoner, och jag hade sån här hårddisk backup och massor med grejer. Jag sitter vid en pool och så kommer det en katt som var lite jobbig och störande, så jag tänker jag ska stänka lite vatten på den där och jaga bort den.
Och så jag lutar mig framåt och stänker vatten, men katten reagerar inte. Då gör jag det lite längre och tar till lite mer. Och då ramlar jag i vattnet igen med en ny telefon och det gick inte så bra. Så efter det är jag väldigt försiktig med pooler, kan jag ju säga. Men vi har också haft glädjen av att döpa några i pooler under årens lopp, så att det finns ju flera saker man kan göra. Ja, kan man bli pensionär efter ett liv i mission? På ett sätt så ser jag fram emot att det ger en ju en möjlighet att fortsätta göra sånt som man brinner för och som man vill, och ger ekonomisk möjlighet att göra det. För mig blir det nog också att jag skulle vilja hitta liksom en annan rytm i livet, leva ett lite lugnare liv. Vi har levt ganska splittrat, långt bort från vår familj, och kunna återknyta och kanske hitta tillbaka till ett liv i Sverige. Det har varit egentligen en väldigt lång tid. Om man säger från uppdraget känner man väl att man inte kan gå i pension egentligen, utan det missionsuppdraget, det uppdrag vi har, det lever vi ju med som lärjungar hela livet. Ja, men det blir väldigt konstigt, men det ska också bli spännande att se vad som ligger framför.